Ja, välkomna till Legenderna. LHC fyller 40 år som ni vet, och då har man ju haft en massa lirare, och har man varit med länge, då blir man legend. Erki Saarama, Fredrik Johansson är dagens killar här. Erki Back, Fredrik Johansson, forward, som var med på, ja, det är väl en 10 år sedan nu de var med och lirade, men så till att det blev lite grann av det här. Vi kan säga att de har mötts på halva vägen. Erki kommer från Hofors, långt upp. Fredrik kommer från Västervik, men de stannar inte i Linköping direkt, utan Hoforskillen här, Erki, hamnade i Stockholm, och jag tror att du hamnade på Gotland också. Och Fredrik här tog lång väg upp ända till Skellefteå, där han började hockeygymnasiet. Och frågan är, fanns det inga hockeygymnasium i Västervik? Ja, på den tiden fanns det bara 4 hockeygymnasium i Sverige. Det var Västerås, Göteborg, Örnsköldsvik och Skellefteå. Jag valde det längsta vägen. Så det har varit väldigt mycket norrut. Vi ska prata lite närmare om den sen. Det var en ganska lycklig väg, ska ni veta. Jag valde det längsta vägen. Så det har varit väldigt mycket norrut. Vi ska prata lite närmare om den sen. Det var en ganska lycklig väg, ska ni veta. Han blev det som inte Linköping har blivit än, nämligen svensk mästare. Erki, du hamnade på Gotland ett tag. Ja. Åkte också runt lite grann, var upp till Örnsköldsvik och gick hockeygymnasiet där uppe, och sen kom jag tillbaks till min moderklubb Hofors och var på träningsläger, åkte till Gotland och mötte Roma, och tränaren där tyckte att han fick ett gott öga till mig, och vi hade kontakt där under hela säsongen, och året därefter ville han att jag skulle komma över till Gotland, och så vart det. Om ni undrar om killarna inte är utbildade, så är de där. Förr i världen var det inga som gick till gymnasium, det hann de inte med. Men numera hinner man i hockeygymnasium. Undrar ni varför han hamnar på Roma, så kan vi säga det att Håkan Loob, ni vet, är en av de stora hockeyspelarna i Sverige. Han kommer faktiskt från Gotland och lirade. Och det fick du höra talas om många gånger, förstår jag. Ja, han hade ju 2 bröder som jag spelade med. Janne Loob och Anders Loob, som var bröder då till Håkan Loob. Sen var det en liten längre resa Erki gjorde, men ska vi ta sen. Den här killen då som började hockeygymnasiet i Skellefteå. Det började ganska bra. Du blev A-lagsspelare snabbt. Ja, jag flyttade ju när jag var 16 år ifrån Västervik. Och jag hade ju ungefär 2 år. Ett år i junior J18 där, och sen ett år i J20. Och sen fick jag möjligheten att komma upp till A-laget, Skellefteås A-lag där. Då var man ju inte riktigt så framgångsrik som man är idag och har varit under 10 år nu. Men vi spelade Allsvenskan under den tiden när jag var i Skellefteå. Så att de hade sin sämsta tid när jag var där nästan. Ja, den var inte så bra då. Den hade varit bra. De blev svenska mästare en gång i världen med Hardy Nilsson, vet ni. Och det var mycket hockey där uppe. Men så var man nere i en danperiod, som du säger. Mm. Och den fick du vara med om lite grann. Ja, sen är det ju... De har ju kommit väldigt långt gällande utveckling av ungdomskillarna där. Och har väldigt bra verksamhet. Så att... ja, det borde ha gått för dem. Unga killar det här som lämnade sitt föräldrahem. Var det jobbigt det här, Erki, att åka? Det var ju ganska stort att åka iväg. Hofors var litet, men Sverige i övrigt var stort. Ja, det var ju det. Örnsköldsvik var en bra bit större än lilla Hofors. Det var det. Hofors är lite brukssamhälle mellan Faran och Gävle, men gick bra tycker jag. Hamnade på en korridor tillsammans med 8 andra hockeygrabbar. Men vi hade ett gemensamt kök. Det där köket var avstängt i en vecka för att det såg inte så riktigt bra ut. Men det gick riktigt bra. Du är väl ungefär samma åldersgrupp som Uffe Söderström. Han kom ju också från Hofors. Ja, jag hade ju möjligheten att spela med Uffe Söderström i Hofors, hemmaföreningen där. Han är ju några år yngre än mig. Men sen kom jag till Linköping innan Uffe kom då, så jag tyckte att... Uffe var ju verkligen en riktigt bra spelare som LHC borde satsa på. Så jag tipsade LHC att man skulle ta hit Uffe. Och för Fredriks skull här, ni vet, Västervik är ju faktiskt en skaplig hockeystad idag. Ligger hyggligt till i Allsvenskan i hockeyn. Och det gör väl så att det känns lite bra även när det går bra för Västervik. Inte bara Linköping idag.
Ja, det är klart det gör. De har ju haft, de har haft några tuffa år innan de gick upp i Allsvenskan här. Men det är ju en, tidigare så var ju Ulf Weinstock och träna, så att då hade de också en fin period. Så att det finns lite kultur i Västervik, hockeykultur där finns det helt klart. För Weinstock som var Linköpings första tränare i den högsta serien. Din pappa var också hockeyspelare i Västervik en gång. Ja, han spelar ju i Västervik där, och man kan väl säga att hela släkten egentligen spelar hockey på en liten lägre nivå i Västervik där, så att det var väl lite så intresset dök upp där. Så att ja, så är det. Erke, hade du några familjetraditioner inom hockeyn? Nej, det kan jag inte påstå, varken på min fars sida eller på mammas sida, utan det var nog jag själv och min bror som varit inspirerade av barn och ungdomar på gården vi bodde som gjorde att jag började spela hockey. De här båda killarna är ju lite smått historiska. De är legendarer, men de var också med när Linköping då 99 gick upp i högsta serien, elitserien. Och då var det faktiskt fest, för Linköping var en svart prick på hockeykartan på den tiden. Hade harvat i lägre seriesystem. Men det året var ni med om, båda två. Berätta lite. Ja, du får börja, Freda. Ja, men det var, jag vill säga, ett kanonfint, eller kanonbra gäng egentligen, med bra killar, en kompisanda i laget, och båda tränare Ulf Weinstock och Niklas Helgesson, då Tjanetski, la en bra grund. Och sen tycker jag att vid min sida Erke, även Mike Hellberg, Ulf Söderström var bra ledare för laget, och det blev bra hela säsongen. Jag minns ju då när vi tog klivet upp i Mora, var det ju avgörande matchen där. Så att, det var en härlig känsla. Ja, det var ju stort det där. Alla trodde att Linköping skulle bli ett topplag i elitserien. Inte minst alla i styrelsen och dylikt. Men så blev det inte. Det blev inte katastrof, Erke, men det var ett jobbigt år. Ja, det var ett riktigt jobbigt år. Vi hade ju någon som uttalade sig i media att vi var en skam för svensk hockey till och med, bland annat. Men det var ett otroligt tufft år, och var precis som du var inne på. Vi trodde lite för mycket om oss själva och saknade den rutinen som man behövde för att vara i den högsta serien just då. Så, men det var riktigt tungt. För dig, Fredrik, du var ju en lovande kille som också var med i junior-VM och spelade. Och var på snudd att komma med i A-landslaget också. Det är bäst att säga det också. Han gick från Skellefteå till Luleå. Och det var väl där det smällde till extra. Ja, jag hade några bra år uppe i Luleå där. Det hade jag. Så att det är klart, jag var nog en liten bit ifrån A-landslaget. Men några vikingamatcher fick jag, det så kallade B-landslaget då. Så att det var väl lite att jag hade lite problem med skador, för jag kommer ihåg det året vi var inne på, det första året i elitserien där, så var jag borta hela hösten. Då tog ju våran kära vän Andreas Pihl och tacklade mitt knä där, så att jag var borta 3 månader. Men det är ju sånt som är i idrotten, och det ser vi ju mycket idag i hockeyn också. Det är en hel del som är borta för skador. 3 B-landskamper, 17 J-kamper och var med på ett JM. Inte så tokigt faktiskt. Inte alla hockeyspelare får vara med om det. Det blev inget JVM för dig? Nej, ingen JVM. Jag hade möjligheten att vara med i landslagsuttagningen när jag var i B-junior-rollen där. Så det var bara en stor grej där. Men det måste väl kännas häftigt för Fredrik att kunna vara med på sådana äventyr och erfarenheter. Det känns stort. Hur är era hockeyliv idag? Ja, ni har ett gemensamt hockeyliv, kan vi säga, som ni får berätta om lite. Ja, vi är ju tränare, både Fredrik och jag, här för ett ungdomsgäng som är födda 04. Och har varit där ett antal år. Så det känns jättefantastiskt att få vara med i utveckling och se barnen utvecklas. Och våra barn är med. Fredrik, du kan ju fylla på vad känslan. Ja, men det är jättekul att se killarna visa glädje, och man ser vilken energi det finns i dem.
Och även att de snappar upp en hel del. Man känner väl lite det att man kommer in i björnligan, så är det mycket att de tittar vad vi gör. Medan när de blir äldre så blir det mer att du måste prata mer och mycket mera. De kanske inte ser lika mycket som vi visar, utan då är det mer att du får en dialog med killarna. Och det går ganska bra hand i hand med våra kroppar också. För att vi kunde ju visa när vi var lite yngre, eller man inte var så gammal, så blir man gammal nu, så att nu får vi prata istället med dem. Förutsättningarna har ju ändrats lite. När du började, Erke, så tror jag inte att det var så mycket hallar i ungdomsishockeyn, utan det var kanske utrinkar i början. Ja, det var väldigt mycket utrinkar, fast det fanns en del hallar. I min hemmaort Hofors, då när jag började, så var det ju en utrink som vi började på. Och sen byggde man till en ishall. Men precis som du säger, så var det mycket utrinka som man spelade på. Fantastiskt på sitt sätt många gånger också. Att få uppleva att spela på utrinkar. Men sen självklart så var det ju större utvecklingsmöjligheter när rinkarna kom. Inomhushallarna. Hockeyn har ju ändrats. Förutsättningarna blir bättre för alla. Och när du tittar tillbaka, Fredrik. Du var med under en bra period, men tycker du att du skulle vilja vara med nu med förutsättningarna, och man kanske tjänar en krona mer, att du skulle vilja vara med där? Ja, alltså jag kände väl lite att jag fick sluta på grund av en skada, och kände väl att man inte själv fick bestämma när man skulle sluta med det här, så att lite surt kan man tänka ibland att sen levde jag mycket på att jag var vältränad och så att den hade nog hållit om inte jag hade gått sönder höften, det tror jag säkert. Och när du tittar tillbaka, Erke, vad tänker man då? Ja, alltså självklart så hade det varit roligt att kunna få med i den här tiden också. Men utvecklingen på hockeyn har ju gått otroligt mycket framåt sen en annan spelare. Det skiljer ju väldigt, väldigt mycket på fart och fläkt. Till exempel bara 10 år tillbaks. Så det går otroligt mycket fortare i hockeyn idag. Men det hade varit roligt att få anta den utmaningen i dagens hockey också, givetvis. Men det går mycket, mycket fortare idag. Idag är det Luleå som är på besök här. Och det är just i Luleå där Fredrik spelade som du blev svensk mästare också. Det var stort. Ja, det var mitt första år i Luleå. Och jag spelade ju i fjärde femman där under hela säsongen. Men man fick vara med, bidra till den delen man kunde. Ja, det var en härlig känsla. Jag ser lite kanske samma lag i Luleå-laget som jag hade under LHC-åren när vi gick upp i elitserien här. Fick ju möjlighet att spela med många bra killar, även i Luleå också där. Så att man ser verkligen vilket slit det är för att gå så långt som vissa av de killarna har gjort där. Och Erke Sarama här har ju på sig matchtröjan också idag här. Och nu får man bara ta på den vid sådana här tillfällen. Inte vara med på isen med den. Nej, man får känna stoltheten och ta på sig den vid sidan om istället. Så precis som jag var inne på tidigare, det är en fantastisk tid. Både Fredrik och jag har fått erfara då när vi hade möjligheten att få vara med på resan. Och ta klivet upp till elitserien. Inte bara en gång utan 2 gånger. Erke Sarama back alltså i Linköpings hockeyklubb när de gick upp första gången tillsammans med Fredrik Johansson. Legender är de, och vi säger lycka till i fortsättningen. Tack så ni ha. Ja, tack så mycket. Tack.